Ladies and gentlemen, you heard the Soulful Sound part one. Now, part two, are you ready? Do you want to hear? Part two, are you ready? Do you want to hear? Part two, are you ready? Do you want to hear? Part two, are you ready? Do you want to hear? Before I was born, you got a poor child coming, and the world's gonna know that my black hat's gone, got my mojo too. Amanda, kan du berätta för mig vad som händer här? Nej, det kan jag inte. Alltså, här har vi vår kända Mjölbykonsert som gör ett monument. Idag skulle man målat och sen hamnade man här inne. Jävligt fett nu alltså. Bryt. Alltså jag sa någonting fett. Jag tror du ska föreställa en Newport och en iglo!